Så här går när Emil får bestämma hur vi ska göra på våra resor. Kör fast, första vi gör. Ja, så kan det gå. Inte när jag kör bil, men när den där grabben kör bil där nere. Alltså helt ärligt, så jävla dumma. Först så är vi där uppe och kör. För grejen är, GPSen visar, ja men upp här bakom huset så kommer ni till lägenheten. Vi vände på en vändplan. Men hade vi fortsatt, ja vad blir det? 10 meter. Då hade vi kommit ner där borta. Och då hade vi hamnat utanför lägenheten. Idag så blir det jävligt nice. Idag har vi office skidor. För idag så ska vi inte bara köra i pisten, utan idag blir det jävligt här. Så idag ska vi ut och köra med sportchefen ute på bergen. På de bergen. Big Ass Mountains. Perfume. If my heart was yours to win, you don't deserve it, boy, you lose. We're in the jungle, and while we're out here, you are playing by my rules. 'Cause everyone knows, fighting me's a battle you don't wanna lose. I surrender. Nu har vi officiellt hittat långsammaste liften i Sverige. Känns som det i alla fall. Känns som det. Man står ner på rullbandet, känns som det kommer fort som fan. Och sen rören sig knappt. Men det är nice, man får njuta lite. Och vi har blivit tillsagda att här så är Osthangs offpisten. Så typ in i skogen, ner under liften. Så vi får i alla fall njuta och se av området vad man kan göra. Framförallt nu när jag för en gångs skull kör med offpistskidor.
För vanligtvis så kör jag med pissskidor, fiskeskidor, jävligt nice. Simon är inte lika fascinerad över dem. Cool. Men nu när vi kör fiskeskidor så ska vi fan ta vara på det. Vi ska ut med sportchefen som han heter eller någonting och köra off-pist i bergen här bakom. Och även få lite off-pist mellan backarna och grejer. För nu har jag fan pröjsat för de här skidorna, så då ska jag fan få valuta för pengarna. Lavinfarlig terräng idag, så det gäller att lyssna på vad jag säger. Men jag kommer ju att släppa er, men ni kommer ju få åka. Nu är ni bara tre, så nu kan vi åka alla tre på en gång. Annars brukar jag släppa två, två eller tre och tre, för att inte få så mycket tyngd på snön. Åk det jag säger. Other than that så är det ju jävligt fint väder. Transceivers skulle det gå någon och ni inte åker med, försök sätta er undan så att ni är safe först. Kolla, vänta ett tag. Alltså många får ju så här panik och bara ska upp med den och ut igen. Oftast när det går en så kan det komma fler så att säga. Åk ut åt sidorna så att ni är safe här uppe. Tills ni får en signal. Det kallas för signalsök. Stora, nära örat så att ni hör att det låter. Och spring zigzag över. När ni får in en signal ner hit, gå i den riktningen, aldrig köra transceivern åt sidorna. Min ryggsäck som ligger här, finns det första hjälpen och det finns bibisar och det finns allt i den här. Annars ska vi bara ha jävligt skoj idag. Tycker jag vi ska. Låter skitbra. Och som sagt, den som beställde det här vädret, kudos till den. Okej, så det är de topparna vi ser där borta, det är de vi ska till. Så det här blir fan jäkligt nice! Sjukt taggad. Så att det blir lite tolkning efter skoten. Det är jäkligt bra med snö igår. Så att det här är liksom första dagen sedan november. Det är helt typ vindstilla. Så att det här ska bli jäkligt spännande. Laggen är på. Där har vi en veteranare. Skoten och allt. Så att nu kör vi. Allt. Åk ett färdigt. Någon är taggad. Nu jävlar blir det åk på.
tog vi en liten detour här. Nu är vi uppe på Flatruvet som är, om jag inte minns det fel, Sveriges högst belägna bilväg. Så att njut va. Vi ska se bilen sen. Fy fan vad skitig den är. 975 meter över havet. Invigdes den 31 juli 1938. Ja. Det är ju inte helt fel. Det är fan en gammal väg. Snart 100 år gammal. Och alltså, kolla in de här snödriverna. De är fan inte att leka med. Helvete vad stora. Det är snö överallt. Det är bara så. Snö så långt ögat kan nå. Eller se. Man ser ju inte ens en hel lax. Det ska typ ligga där tror jag. Och där, kolla. Där är en sån. Lämmel. Liten lämmel. Springer där. Klipp på dig lilla rackan. Ja, Flatruvet. Sveriges högst belägna väg. Ändå jävligt coolt. Det är liksom helt dött. Överallt. Det är bara snö. Massa snödriver. Men man får ta smällen. En skitig bil. Alltså kolla, ser man aldrig hur mycket skit jag har kommit in överallt här. Alltså det där är ju typ som byggt för att ha en gulp att sitta där. Det är perfekt då. Det de har gjort. Exakt. Det är BMW med Cortins. Ska du fota? Det är ett skitfart, det är ett skit. Bevis på att du har varit här. Min mobil. Eller det är min. Är det ja, den spelar. Ja, nej. Vad är den spelar? Ja. Någon flug utan sånt. Exakt.